Og fyrir at uppnå at det som man kallar en bronsfinal, så skal man ha mer enn 323 stig. Og fyrir for bronsfinal mener man skal ha 305. Eibjørn Johansen, jo Sosvim, Svem, Anna Toy, holder som heter Frøy. Anna Toy som er 0-1-0-2, som er 323 stig. Og vi tog færan til bronsfinal som her hører til. Kunde vi sitta Eibjørn Johansen upp så vi pallar här uppe? Ja. Nu är det sånt ordan. Jag vet inte om det var kamera i hinna ändan. Jag hade Eibjørn Perran och Bronxnall. Bronxnall är kravt till FM. Det är en av oss tog och gör den grejen. Eibjørn är inte svårm sig till Bronxnall här. Han är svårmen av Arjen, men han är inte finns gärna hantar jag. Arjen nu. Jag ständer ju i givet någon att kända mars sen som med. Ja. Ja, han som måste hela. Bara för att få tappa plats och inte lägga på stolen och se att det blir shit. Kända mars var man så till då och som gör i ända ju och försvägna. Det förska som gör i sånt sen topp som är ända och jag går då men. Så förska som gör i ända ju och försvägna här. Ja. För näck på det där. Vi tar oss en sån BS ner nu stackar om det och en vi där finns ju två utpekare som har slagit ungdomslandslaget Svenjar där runt går på och Vidare kommer silvermedaljer från Malmö. Bjarni en Pedersen. Det var inte officiellt ungdomslandslaget. 100 meter fri. Det är väl för en vit att det för 9 minuter. Vi har några tog som är 0-1-0-5 och det är 500 och 20 steg i kvinnaskallan. Och vi tog öppnar han sedan med silvermedalj. Vi vill gärna se Bjarni. Paul och Paul och Anders som skulle också för sommar. Det är bäst haft vi att Arlandslivet ska färda. Och kan landa kappas och omkring kappingresna. Så det är som spännande. Tänk att allas det är. Tack mycket ut, men det är min... Nej. Nej, nu är spekulationen. Alltså, jag vet inte, alltså, funkt. Silvernal där för ungdomslandet. Jag vet inte allas det är skratt vi nerbatt nu. Hon vill ju sätta sig ner av lastigkännjan. Vi vill ha somalais sucha Monica Biskopstur äger. Var det sådana första Bjarni Pedersen äger som... Hette Silvendal, alltså man kan säga hette Svimjär som har sett... Och det här är 520 just det. Visst vi nu gänger ut från att det här blev så som det hörde inte jag. Så är det Svimjär av en ungdomslandslig. Alltså utgivet att det här kvalificerar sig till dansk ögastmästerskap som är när danskarna dikterar katuina i ett lästa på vitt till det här stövna. Så är det här Svimjär som nu vill ha... Så vitt är vad... utpekar til å være ungdomslandslivssvimmjære. Ja, så Silvernalen er kvalifikasjonen til ungdomslandslivet. Ja, og det som er sinter avhåverst i tog, det som vi denne gang så mye vidt, Silvernalen er kravd til ungdomslandslivet. Som i halvtårs med det fru, til en atorg som er den 0-22-25. Har vært her nå. Til 560. Nå er det rett til et ungdomslandslivet. Det er reisende av Silvernalen. Det sier også noe om menneskene. Det sier noe om menneskene. Og alt vi har hørt om før, og alt spekulasjon, men... Jag har hört rykten om en platinmal, för jag vet att en troplägg av öppnaste guldmal. Okej, ja. Att Kari finns ena, och Shaili finns ena, och Paul, och Mona, och Jutta. Det är snäckas för mig som får oss guldmal. Men så säger han, är det något gäll vi att det är flöjer som är hota? Det är flöjer som är rull? Nej, nej, det är bara en av. Du vill bara ha en ännu. Visst man styr nu, han tror som heter Fröj, till en atoj som är 0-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 
Andreas Jørs. Så vi vil gjerne til Kristian. Nå er Kristian S. Rasmussen. Vi har et tal på så diver på Hattalæren sier om hvor det finnes og Silvenalen. Men det er altså Bjarne Petersen og Monika Biskupstø. Monika Biskupstø. Og Teir Eier. Og så er det Astrid Foldarskjær. Som Leies. Og vi tar Eibjørn. Nu är det så Kristin S. Rasmussen till en tog som heter 0-0-20-3-0-4 så får man 500-0-3-2-3 och det är Kristina Eliasson gör så han har så mycket fel kan vi få Kristina Eliasson igen Kristina Eliasson och han har så mycket fel så är man och i Altrusfru, ja Altrusfru, ja det var något snäckare Altrusfru i Sarto om 3-2 Astrid, Kristin och Kristina här kommer hon så i myndene. Og det har vi nevnt just det samme at vi hesa kappingsene, at det var fløyde som det var under 3-2. Ja. Det er altså helt unnskyld som jeg som
Vi har ikke nekva svimjare som har vært sånn til Gotland-Aljøar, men vi har tatt tveir. Omkjelda 8. mars, Beint Aren HM, som var Manchester. Svem Kjæla Middelgerner Einar Tøy på 100 meter som 0-8-3-3-3, og det gav 640 steg etter fina stegtallene. Kunne du søtja Kjæla Middelgerner? Kjæla Middelgerner som altså vunnet flere kappinger i det. Hun tredje seg som det er godt nå så lenge atre som i marsmannen. Det var 8. mars. Har Jon Svem 100 meter fron. Vi tøyene 0-8-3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 -
inte några vanligt att man vinner en riktigt gott land. Det är ju hövligt. Det är några nytt med det här. Det var stor i lunchen. Åren. Jag säljer Soria Summi för att det är att vinna gott land. Jag måste glömma ett person att jag vinner gott land. Vi har en annan summjare som är åknas här. Gott land att tog i Jesus summjaren som är igen. Och det här är Joar. Och Joar. Och det här är Kare Johansson Höttanon. Som Sven. Han känns så. Kari Höttanon känns så. Och då står det riktigt. Du som är 26-25. Och det här kräver 630 steg av fina stegtalen. Han har ju sett tre först med där nu. Framraun. Olga Gomez och lycka till. Och jag lägger gott då att få det om framtiden är äckla populär. Ja. Standande applaus till Kara Hadan. Ja. Från alla handa om för att vi är en stäpe handa ner. Det visste stäpe för handa är till hans svimjärare som är klara så med flest i till FM 2008. Och till fyra stäpe som är lätt. Och hans svimjärare är klara så med 832 stäpe. Det ser man i 807. Vi tar in i 808. Svimjärn öder Paul Johansson. Det här skiter vi kanske att få igen Sveam 807-försök. 808-09, säger han. Han har varit 807 i morgon. Ja. Nu checkar Ljus upp för mig. Han har kanske uppbeglädat hans öra Sveam. Ja, det här är speciellt nu. Han Sveam till han blir kött. Det skiter inte kunna Sveam 808. Alltså, på Sveam har så mycket kött. På Sveam har så mycket 8. Alltså, på runt en 21 meter. Men det är väldigt fyrigt att det här han är så mycket. Han är upp mot allt som stöj i att och han är ju bäst i hemmen och i 1500. Och här om man ska svara flest i Steve Latter för att kapping säga. Vi FM, ja. Det är så att man blir att hanta i snart. Flest i vi FM. Och det gör den alltså vi att spola sin center ut i morgon. Jag ser ganska ösen att han stör i. Ja. Søgjene fra et andre steg for Årsens Jøtenskott til å være for kvinnen her først. Årsens Jøtenskott for kvinnen. Til henne satt vennerne at hun er i tidsjø og tog henne fram. Og gjør seg noe galdende med den beste svimmjæren i landet nå. Svimmjæren til kvinnen som er blevet Årsens Jøtenskott. Og i tur, Katarina S. Lamhauge ur Sjøsvim. Dötter sig Lammauge, Årsens stötningsskott, alltså han som är som tidsar mest fram. Och hon är ju vant i havn. Kristian Marsen spurgade om han är i Löjva i Atkvöt på henne, till att han är ju ägstnär vid på Vitleder. Hon flottar till Soriar. Då är Soriar vant i år och till Tullevus till stora framgång. Ägstnär för en som är i havn. Om han inte har vunnit sina andra kottlärsmäster så är hon. Ja, nu vann hon inte skottet, men alltså, hon tittar fram.
Om man säger hon nu rösten just hon nu rösten han så vi har haft flyr för året så där när det är. Hon rösten som man har lagt mest till i hinnen. Absolut lagt mest till att hon fyllt ju vi alltså på hinna i kväll. Sally brings him in. Så jag när för handa Arsens stjärnskott tja mannen till dansvimjärn. Så det var gärna att det var att helt och han var tidsjö och som var fram och fram att ojsen är tidsjö för att balka med så när jag gröjn. Svimjärn som tja mannen är blivit Arsens stjärnskott och ett år Johan Hegensson FS. Johan Hegensson är fotografer svimmingfälla. Här kan ni så skriva under på hvis ungefär lejt in det svimming.com. Og etter Johan Hegensson så stenta rimestika fra Imsko Benjern. Fyrir han, Anna Fyrir Hess, han var fullstendig og okjenter og nu. Han fremst jo i Bölkje Trui, og han har sett Trui Bölka med til her nu, det er FM. Han tror ikke fyrvalg. Og så atter han tror ikke fyrvalg godt nok. Han svam 31 og i innleggende, og så 22-22 i finalen alltså finns det så under 30 sekunder för allt och så i hundra brukar han alltså och sen så är alltså så bäst ju så i Norge. Det är den som är så det vänjer ner att då nu är det alltså Orsens som är det. Helt då och ni klarar sig jag tror det väl. Charles de Mon i många år har varit en fast pastor alltså minns ni. Jag har en vinst gott nå. Semjer Noiter, Shaila Midlangelar, Sosvin. Tack mig sjöjt men det är alltid att Kjell har vunnit för. Jag kommer att ta spela nu. Ja, tar vi nu. Så får du ta sig vidare. Jag vart till nästan. Då ska vi få en chans med det och det är ju mot oss ner och då. Men hon är förtjänt då. Absolut. Det är den också. Fotmalen så till den ägg. Hon fram till att hon inte rejs att säga mätten som Elspar har sett. Det blev som Trusbroj. Hon ligger och kämpar ner emot den. Och är bättre. Svimjärn. Nu får jag hanta Arsens Svimjärn tja mannen. Svimjärn som jag är. Jag valde Arsens Svimjärn tja mannen. Alla vänjärn att han görs fantastiskt framsteg. Hon fram till Peja Skaldan i följon. Och åtta andra. Semjärn Eider, Paul Johansson och Sjöna Sjöfälla. Fyrste norrländske juniormästare näkande för förra år. Och han körde utänkrat intryck av utländska vänjare. Det var det som spurgade man skulle komma nyra vänja. Och kappas. På samma måte som det är dyrt efter så vill det ens näva Paul. Det som vi själv sagt vana till är att vi på alla sätt får att första europeiska juniormästare. Och så går så där när ligger det till hon till att röka. Alltså, han ligger till att alltså hvis man hickar till tojen så är han hvis man hickar till tojen som har vunnit så är han livet tycker jag återför men hvis man hickar till stöjen för att svimma är bättre än han bara ja, så är det inte. Ja, det har vært så til alt, ja. Ja, altså, Orsens Stjøtteskott, tja kvinnen, Katarina Slamhauge, Orsens Stjøtteskott, tja mannen, Johan Hegensson, Orsens Svimjære, tja kvinnen, Shaila Midlangelar, og Orsens Svimjære, tja mannen, Paul Johansson. För det är ett fantastiskt punkt, om man måste säga. Vi har väl livet här. Jag hade att det var öliga gå stona. Alltså på mycket rusligt någon met någon och öppnas ner. Ja, för att jag råkar som vi nämnt har nämnt några fjärer nu att man nu ser halv nudge förisk med. Ja. Och en FN-stämning.
Så Lukas så sitter man så så hoxar om det inte så mycket ett annat här alltså här det är precis. Ja, landslis Svenjar där. Det är ju Svenjar. No. Som skulle vi till IFK Kapengar. Först är det NOM i Finland som är för punkta som är. Och här har landslis Svenjar där. Jan Bjarnason, Petrina Flötte, valt för jag som är. Och Svenjar där så ska vi till NOM i Finland. Vi har bett att komma över her, klappen. Og tar øyda Helena Sæverslætter og Sofie Simmefella. Og Birra Debes og Flott. Det är 100% vi i kvar heter det. Paula Mår, ur Fuglagsum för det. Men i mina, det är det en fond som ni kör med vid. Men i mina till är det som man kallar Nordisk ungdomsmästerskap. Monica Biskupstå, ur äger. Och det är då svimjare som inte har haft allt med juniorer än. Ungdoms halvdebanter. Det är alltså kanske mer två år yngre än juniorer. Det är första vikskiftet i august. En OM som är i Finland. Halt halt undir spennandi sem er. Tær sum hava næstan altir til at at bløða. Men jarnu. Hava eist undir landi. Er jo dem sum ver í Serbia. Sam vegskifta. Tær sum jarnu eida Paul Johansen ur Sjóðsessuria sum veða. Paul skal til Serbia. Karl Johansson og hetta hann ur Fuglar sum veða. Så två tilltag och det är att det dansk organsmästerskap två tilltag som är i sommar alltså europeisk juniormästerskap Paul och Kare och så hina Monte Sacchetta. Ja, det är allt jenter som för till Finlands tamper. Om Lai Samstund faktiskt som Serbia. Det är tar vi helt samstundes. I minst där. Så den kan Elbjörgar för det. Och sen för det har unko. Så ja, mamma säger. Ja, det är några som jag som har klarat klädet till dansk organsmedelskapet som är i Danmark. Statvik sitter där borta med det som tar sig med Johan. Så 200 kan säga han är inte fast i lomman så. Nej, det är alltid för dubbla ner live till Kastust. Jo, han tar sig med som här var för att se att det står under bandet i källaren. Jo, så är det som att skicka. Flott. Assi Foldarske. Nu går det lossa, vad gör han nu? Och alltså nu då. Birda Debes. Ur Sura Simfella, Jo Hofgård. Oh ja, det dansk organsmästerskap. Som är uppe nu. Helena Sävarsdotter. Kameramannen heter Snett. Monica Biskupstö. Och Paula Mår. Johan Heinsson. Ulrika Tori Kristiansen. Det är alltså svimmar som är nya, svimmar mot den bästa danskarna. Och det är inte mest till tälje av dem, svimmar som vi kan sända till. Jonna Bjärsson Lutomsen. Och det är ju svimmar som kvalificerar sig av Jonna Fötter vid alla lärare. Alla lärare. Hur är er Bjarne M. Pedersen. Flera dem för att svimma om medaljerresten. Utan jag vet akkurat och akkurat. Och Alve Hjell. Jag vet en liten rum. Och så ser listen i länkur. Högne med det. Som har kameramän gänga sin drattrest. Olaur S. Pedersen. Och Magnus Jakobsson. Jag vant att jag ska backa mig. Så här är absolut näka arbeta vi tar kommande ungdomsnastis vänner. Och Tanja Skalom Sjösvind.
alltid åtta lejer om kvart. Det är alltid olika till 2011 eller för. Du vet inte hur du talar om dem rökor, men jag visste det. Ja, det var inte med alls, han är med och sagt om fyra sig. Det är lite omkring. Jag har sen Svimjärn, och sen Sjötenskötten, och Svimjärn vid Haxta Stiatel. Hjärtligt att locka vid Heirlund. Flås var med. 15-16 också har det, ja. Och till dig som har sliv för smet, balka med, gottnaller och silvernaller. Hjärtligt att locka vid dig. Jag vill inte att jag har fyra Svimjärn som skulle låtäga till NOM och Finland. Hjärtligt att locka vid uttöknen. Det var inte nämnt, ska jag säga. Och Paul och Kari skulle stå till Serbia. Eisen om sommet tog till EJM. Det var spännande att veta hur det här för att klara sig. Så jag har den här riktiga svimjaren. Helt där nummer 20 som skulle låta till Dansk Arkensmästerskapet. Som vi är halvan juni nere i Köpenhamnområdet. Omkrasen Hörsholm och Kastrup. Gladsaxe. Ja, Kastrup. Han är inte upp till det. Annars hade vi den gåan fund i Simmisambandet i Tjör. Och här ute i Breisem, jag med vänjar här. Och Simmisambandet Starsnämnd om att göra gott och störst ungdomsarbete. Så läser jag vid framhållande haltande kunde få svimmare som tar som standa till högre firmer. Utav tajmen som standa till vissre firmer. Och hvis vi tar till lite av fjällan så ska det nog enka. Hjärtligt att locka ett sommål och tack för den gåa kappen. Det var så på tre inlands i Sverige. Då skickar jag år via vännen från Petrina Flötte som är annan av landslis. Vi bojar att låta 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 låta. Ja, nu skulle vi lycka koordinera det som fyr fram inne i höllene och det som fyr fram ute i stoven och tjattikon som fylltja vi och som hitja. Vi är omframt här och vi. Så tackar vi lycka och lite prat vid stjärtenskottene tja avkavist kvinnon och mannen. Det som vi har sett här att vi skulle koordinera oss inte att vi som fyr fram inne i höllene och det som fyr fram hemma i stålen till Tickon. Det är ju allt sent på en lös samtidigt som kappar inte nu över. Och här är flera formella ting som vi då kommer på plats. Men jag vill börja. Så får vi att göra köttet, ja. Så kan du lukka med nämna att det är med som sett vid FM i år. Vi tar vad. Hvis vi får. Paul har sett. Johan är ju som att säga att ganska just nu. Det är 200 meter blanta. Som är det här tog in 208-84, de är 5-4 som kylda. 100 meter fyrvalt, vi tog in 08-83-83. Och så svärm Paul en av ett nytt försmed som äter 100 meter blanda. Vi tog in 1-0-0-3-4. Mellan har vi sett tvärre första rekorder i Brinke. Håll trus med i Brinke, svärm hon till en av tog som äter 0-4-4-4-4. Och hon svärm eisne. Ja, hon svärm eisne 100 meter brinke och i denna tog som är 1.15.04. Och jag tror ivrigt inte dag först, men hon svärm eisne först med till 200 meter brinke som svärm som för en lödsrygg. Jag minns inte stod i den. 2.1.48. Kari hade hon sett som lärs 2 meter. 200 meter rygg. Vi tog inne 2.08.13. Och han sätter eisne först med. Vi tog inne och halv trus med att tegna hon. Som är 0-26-25. Det var här han eisne vann Gotland. Vi har haft några bolkar med eisne. Och de äger Heinsson Öll. Och till Johan omkända. Johan Heinsson och till bolkar Troy. Och den första med det var jag tror som heter Fyrvald. Så vi tog in 0-30-14. Och till nästa var är här är sånt klot tror jag, men jag tycker att det är fyra, det är Fröj, alltså som heter Fröj. Vi tog in 0-0-22-25 och så var det. Nämligen, så var det, var det. Han, Kjallan, man kan slå sin egna med, det kan man. Och det är någon som görs tvärfylljande i hjärta första fjärna. Han släger så var det 3-2-14 och nästa fjärna släger så var det 0-22-25.
Och så sätter jag Eisne först med 100 meter brinke. Och vi tog in 1,5, 2, 2, 5 som skilda. Och säger först med att jag var balka med det, balka tror jag. Så får jag tacka åren och lyssna lite. Vi tar här årsens stjärnskott i förska svimming anno 2008 bäj tjock kvinnon och mannen Katarina Eslamauke och Johan Heinsson avgavist ur Sjöra svimmefälla och ur Fullfra svimmefälla. Först av allt hjärtliga lycka till bäj. Tack för det. Tack för det. Katarina, först vill jag spela till om du har vantat till att du får ha valt till årsens stjärnskott. Hej då så råknar vi inte. Nei, det ikke. Nei. Hvor heldig du at det er veldig fælt just av det? Jeg vet ikke, altså, i begynnelsen av januar får jeg ur hans svimfølge til store svimfølge når jeg kommer her, og ja, jeg har gjort fremstid, og ja, det er bare ikke godt. Og hva får du så å bruke enda ned større høyre til? Bare kåre frem etter. För färdigt att det är att göra en månad som minskna ändå långt och görst i det? Det var inte, alltså. Jo, kanske. Vi har just hört att du har flera avbjörningar för framman, flera kappingar som ligger för framman. Att du först en sådan höjer årsens stötnesko, det gör det kanske en stort lärare för oss det? Ja, det gör det sikst. Ja. Hjärtligt lite lucko. Tack för det. Så får jag vända mig till Tuin, Johan Heinsson. Du är ett årsens stjärnskott i Tjamanon och du har röstning sett omkring med till Balkan med. Hur ser du nöjd du vid det? Jag är väl nöjd. Har du råknat vid att det för att vara till oss som blev årsens stjärnskott i förska svimming? Nej. Hur helst så du blev det? Säkert är att det... Nej, det var slags. Jag vet inte. Men är det en sån näka som färd till att göra en mörda vid svimmingarna? Ja, helt bestemt. Du skal til Øysten, det er ikke så, Katarina, ute og kappast åttalands. Hva er målet du har sett her for i år? Jeg vet ikke, det er finnet ut, ja. Du tenkte det som rekker for i? Ja. Hjertelig at lukke. Takk for det. Da ser du altså til i Årsens stjøtenskottene 2008. Så har vi årsens svimmare, Kjæla Mellengæranar og Paul Johansen. Først av et land, hjertelig at lukket i bæg. Takk for det. Takk for det. Kjæla, du er årsens svimmare av kvinnesøyene. Hvordan tenker du med åldrensvaren høyre? Takk for en måte. Jeg har trenet lukket så godt som minnes, og jeg har alltid skyntet på oss. Det er alt. Du er oppe på bordet, det er du som fær den høyre. Det var ikke dropper. Jeg er svimmare som er smeiselig og som er godt, så... Nu vet jag så igen och jag är glad för det. Vad helt du, om du ska hitta efter och är ju i fjol, svimma ju är ju i fjol som särskilt ständer efter för att vi kommer att? Ja, vi har klarat Gotland och till ett mål som jag har alltid nog som jag sitter. Så det är jag sett att jag har sett att jag har sett som jag får Gotland och det är jag glad för. Det är kanske det som ständer efter mellan all hopen av högsmärkena. Ja. Vad är det du som sätter för mål för Ari som kommer? Det är ju åtgärdagar och förhoppningsvis klarar jag så mycket åtgärdagar och tog in en uppfärd till åtgärdagar och omkom med till hoppning. Jag vet nu att du är hjärtat, Loko. Tack för det. Och Paul Johansson, årsens svimmare, Tjamanon. Du har röstning rättliga att görs till hållet käck för nyhetsen underfärden och ären. Vi ska pilka ett ting på sig urs. Vad är så särskilt som ställer efter och tog in en svimmare? Vi har så svimmare om alltid det är... Norrländska juniormästerskapet. Jag sätter tröj med. Nej, jag har vann tröjgott och sätter ett norrländskt juniormästerskap. Och här är du kanske ankursvägna rocknar vi att du företar våra valdor till årsens svimmjärn och du så rättliga gjort hål i Tjeckvind. Ja, det hoppas jag eftersom jag blev valt som årsens utöverbrakt. Det har lagt kanske sin tilltryn. Ja, allt det. Kan jag förstå?
Hva fikk du så at bruker enda høyre til? Det vet jeg ikke. Hvis vi ble valgt der, og det er veldig stått litt. Håpentlig vi rønner å være valgt der etter. Jeg vet mest ut at du ble valgt der til Årsens utrettet brakt, at du har ikke tog å komme nye antak med deg til at du vant det. Kanst du bruke en måte tog på svimmingen til langt gjørst? Nei, det er alltid ikke. Jeg trener til fem dagen, og jeg gjør ikke noe annet på henne, så nei, det kan jeg selv. Og hvis du så skal til søgnest stenge ut kors til tunne matsetninger for kommende år? Først og fremst så er det europeiske juniormesterskapet som er i Serbia, og det er håpet flere ganger godt. Og så EM og World Cup og så, det er håpet flere ganger godt. Gå et noe til hjertelig at lukke. Takk for det. Og til seg at du har stått i kjælamillegerene og Paul Johansen, årsens svimmer anno 2008. Ja, vi får så å si større takk for i år. Takk til svimmerer, takk til jobberfolk og ødlander og avskårer. Vi får at enda vi at synes jeg første årende av Kjøs Hansjonen, og at han har til gjenka jobberfolkene ut. Og med en hjelperfølsen ganger ut, vil gjerne høyt av alle henne følsen om å være standtende med hjelperfølsen, inntil hjelperfølsen er kommet ut. Takk for i år, alt som. Let's go.